Micken var ju avslagen, till och med. I en och en halv minut. Det gör inget. Nu är den på igen. Nu är allt som det ska. Jo, jag sa det, att jag sitter här. Barnen håller på att springa runt och leker och tjoar och kimmar. Fast det blev tyst när jag satte igång slalom. Jag tyckte att det var viktigt att spela det just nu. Så att... Åh nej. Är det spännande, Elis? Han åker skidor. Eller han, vi vet inte om det är någon. Ska du också åka skidor när du blir stor? Så. Åker alla skidor nu? Vill du ha så skidor till vintern? Ja. Okej, det ska jag komma ihåg. Det är värt även om det bara är en veckas snö där vi bor. Men kul. Jag tyckte om att åka skidor när jag var barn. Tyckte du också det? Ja, bra. Hej Judith. Då åker vi ner för Skid Row. Åker du skidor nu? Oj, vad du åker skidor nu. Oj. Ja. Alla åker skidor nu. Vad säger du, Elis? Glider du nu för 17 gubbar? Mm. Snowy hill, snowy slide. Okej. Okay. Oj, nu går det undan nu. Oj, vad den åker skidor. Jag har aldrig riktigt fattat varför man ska plocka freezer poäng. Jag bara antar att jag gör det. Lite då och då. Va? Kom jag redan i mål? Kolla så mycket freestyle-poäng jag fick. Crystal Cruise. Jag antar att de här freestyle-poängen bara är till för highscore-poäng efter när man är game over. Och det är lika bra att plocka dem nu ändå. Okej, då rör portar. Damn it! Varför är det här så svårt? Egentligen.
För att jag har ett styrkors. Hade jag inte haft ett styrkors så hade det varit mindre svårt. Det här kommer nog inte gå. Så det är så många som är i vägen också. Damn it, den körde jag ju rakt på. Amen. Judith! Ellis! Damn, nu glider vi. Nu gick det inte längre du. Nu blir jag game over. Stå still på mina skidor. Damn. Hej Judith! Det här är viktigt. Så. Judith! Hej, vad är det Judith? Judith! Okej, jag ska stänga av här. Ljudet är ledsen.